The name of the game. Football. The name of the game. Football. The name of the game. Football. The name of the game. Hej, jag heter Andreas Ravelli. Jag hälsar dig välkommen till min fotbollskamp nu här i sommar i Helsingborg. Vår inriktning och profil sätter fotbollen i fokus under hela lägret. Varje dag innehåller ett späckat schema med två pass specifik fotbollsträning planerad efter särskilt träningstema. Du får också varje dag ta del av den senaste kunskapen inom idrottsteori. Ämnen som behandlas är kost- och näringslära, mental träning, skadeförebyggande träning och akut omhändertagande av skada. Kvar, ni är kvar, jobbar vi! Heja nu! Även den fysiska träningen finns med. Vi tränar varje dag en av de fem fysiska egenskaperna enligt träningsläran. Snabbhet, styrka, uthållighet, rörlighet och koordination. Alla tränare som du kommer att träffa under lägret har en väldigt hög kompetens genom utbildning och erfarenheter och är några av landets främsta tränare inom respektive område. Ja, just du. Vi ses i sommar i Helsingborg på min camp, på Andreas Ravelli camp.